Dricker ni blod? Nej, vi dricker inte blod. Men jag tycker att blod är gott. Hej, jag heter Hampus. Och jag heter Stella. Och det här är saker du aldrig vågar fråga en satanist. Vad är en satanist? En satanist är... kan vara olika... alltså det är olika trosuppfattningar. Olika filosofier. Men... den förgreningen som jag tillhör är laveansk satanism, och den tror inte på något övernaturligt eller någon utomstående entitet. Vi tror på personen i fråga själv. Jag tror på mig själv. Det är jag som bestämmer över mig själv. Det är jag som ska rätta till mina misstag. Och det är jag som betyder mest i mitt liv. Alltså jag skulle säga att det är en person som har en ateistisk tro men väljer att... värdera sig själv som den man liksom ser upp till och avgudar på ett sätt i religionen. Det är väldigt mycket om liksom respekt för andra människor så länge de respekterar en tillbaka. Mm-hmm. Och annars förtjänar inte de ens egna respekt. Liksom. Offrar du djur etc? Nej. Nej, verkligen inte. Jag skulle aldrig klara av det. Nej, inte jag heller då, va? Och inte spädbarn heller. Och speciellt inte odöpta barn. Sanning. Var tänker ni att de här fördomarna kommer ifrån? Kristendomen? Ja. 100%. Ja. Blir du rädd av korset? Nej. Det... jag blir rädd för folk som bär korset. Nej, förlåt, så kan jag inte säga. Jag skojar. Jag har ju på mig kors ibland. Har du? Ja. Jaha. Yes. Poser. Jag tycker om kors faktiskt väldigt mycket. Jag växte upp i en kristen familj. För vissa har det en mer religiös och spirituell mening. För andra, så som mig, tycker bara att det är fint. Jag är ju ganska beredd på att få möta kritik så fort jag ser någon. Så det är min fördom. Ja. Men jag blir fortfarande inte rädd för dem. Eller kors, eller heligt vatten. Vad gjorde så att ni ville bli satanister? Jag är också satanist. Ja. Ah. Personligen så var det ett intresse för skräckfilmer. Och jag ville veta hur sanningsenligt filmerna var med filmerna. Ah. Så kom jag på laveisatanismen då. Och köpte hem sataniska bibeln. Och så... ah, du har den? Ja, jag är med. Ah. För mig så var det mer att jag alltid älskat att kolla på såna liksom informella videor på YouTube. Såg jag nog en video om satanism och bara... men vänta lite nu. Och så googlar jag och så hittar jag Löfvens, hittar ni som. Och så make that shit. Det är ganska bra värderingar i grunderna. Yes. Ska vi se. Ja, ah, där kom den. Dyrkar du djävulen? Nej. Nej. Eller, jag dyrkar mig själv. Vad ni vill kalla mig. Det är väl upp till er, men... Ja, just det. Jag går ju runt och kallar en för djävulen. Ja. Har du förlorat nära personer på grund av din tro? Nej, absolut inte. Nej, inte, eller ja, på grund av mig själv då. När jag har filtrerat bort de satanismens filosofi och tankesätt fick mig att inse hur många metaforiska vampyrer som var runt om mig som bara slukade min energi och kraft och gav mig aldrig någonting tillbaks i våran slags sort av förhållande, så då slussade jag bort dem bara. Jag tog bort dem från mitt liv helt enkelt, för de gav inte mig någonting tillbaks. Varför dyrkar man något som representerar ondskan? Så, för det första så dyrkar vi ingenting förutom oss själva. Och så dyrkar vi heller inte någonting som representerar ondskan från första början, för Lucifer representerade frihet och självrespekt. Och inte ondska direkt. Det var Gud som satte den etiketten på Lucifer, egentligen. Ser du människor som goda / onda när de begår hemska handlingar? Ja, alltså moral och etik kvarstår ju fortfarande. Ja. Hur skulle världen vara om alla var satanister, tror du? Jag tror att det hade varit en mycket lugnare och finare ställe. Liksom om man läser budorden. Så handlar det liksom om att inte ligga med någon utan samtycke och inte såra någon utan liksom, om de inte sårat dig tillbaka. Mm. Jag tror bara alla hade varit lite mer respektfulla. Varsågod. Tackar, Malaiden. Dricker ni blod? I så fall är det törstsläckande. Nej, vi dricker inte blod.
Men jag vet för fakt att det inte är törstsläckande. Men jag tycker att blod är gott. Jag har smakat det från mig själv. Som man gör ibland. Men nej, jag tror inte det heller hade varit hälsosamt att bara liksom dricka blod. Så, nej. Det är superohälsosamt. Det är inte hälsosamt. Mm. Tyvärr så kan man inte dricka blod. Ja. Tyvärr och tyvärr. Jag tycker det, men jag tycker det är gott. Så. Brukar du lägga curses på folk i din omgivning? Nej. Nej, det finns ingenting inom våran tro eller våran filosofi som säger att man kan göra det. Nej. Den lagrianska satanismen tror ju inte heller på liksom att det finns någonting supernaturligt. Har ni några traditioner / speciella saker ni brukar göra? Jag brukar alltid ladda månvatten faktiskt. För att göra månvatten så tar man rökelse. Renar bara en glasflaska via rökelsen från alla slags energier egentligen. Fyller den med kranvatten. Sen ställer man ut den i fullmånen och låter den vara där under natten. Likadant som man laddar kristaller under fullmånen. Precis. Lite mer specifikt så är det för att den kollektar all månens liksom, energi. Och då brukar man ju oftast göra spells under en fullmåne för att oavsett vilka energier du lägger ut blir liksom 10 gånger mer intensiva. Så då är ju tanken att det månvattnet kan du använda resten av månaden när det inte är fullmåne för att lägga till den intensiteten. Oj, har du fått mycket hat till exempel på skolan, på nätet och så vidare? Där är det faktiskt väldigt svartvitt. Antingen så är folk liksom, är barn rädda för en. Mestadels är det faktiskt barn som liksom står och kollar på en. Och ser liksom, de ser jätteintresserade ut. Och så kommer de fram till en och bara, du är så fin. Det är liksom, man får lite war flashbacks när de kommer fram till en. Man bara, helvete. Och så kommer de bara, du är jättefin. Man bara, tack. Tack så jättemycket. Tack. Typ nästan gråtfärdig. Jag får en del hat via sociala medier och där jag är mer öppen och pratar om det. Försöker att sprida kunskapen så att det inte blir så mycket hat mot andra, tänker jag, som inte kanske kan ta det lika bra som jag kan. Hatar ni kristna? Nej, jag hatar inte kristna, men jag hatar kristendomen. Jag hatar inte kristna, men jag hatar idioter. Det är väldigt många kristna där på TikTok som försöker omkonvertera mig. Lite halvt under tvång, va? Må Gud hjälpa dig, må Jesus vägleda dig. Och då säger jag, må du brinna i helvetet. Då spelar jag på den där idiosin att de tror på djävulstyrka. Vi att tror inte ens på att helvetet finns. Så nej. Egentligen säger vi inte det för att vi tror på det. Vi säger det för att de tror på det. Min kristna familj har faktiskt reagerat väldigt bra på att jag är satanist. Min mamma tror på Gud och kallar sig själv för kristen. Hon har alltid varit för att jag ska liksom bara vara glad. Vad tror ni händer efter döden? Oj. Nada. Ingenting. Vi dör. Vi blir uppätna av maskar och kryp. Vi blir återigen till jord, va? Och våra näring kommer till växter. Så vi blir ett med naturen igen. Det som ens egen person och egen hjärna bestämmer sig för att inbilla kommer hända efter döden, det tror jag kommer hända. Det personen tror. Och så tycker jag det är bättre så för att det är väldigt individuellt. Så om du tror att du hamnar i den kristna himlen så gör du nog det. Men det är liksom det är upp till en själv, vart man tror man hamnar. Tack för att ni kom och svarade på alla frågor. Tack. Tack så mycket.